Den film som du snart kommer att få ta del av är den första i en filmserie. Filmerna kommer att berätta en historia om ett liv, om vart livets oförutsedda vägar kan leda. Och en livshistoria som sträcker sig över både kontinenter och oceaner. Det här är en historia om en kulturbärare, en svensk pionjär och en begåvad sångerska. Men framförallt är det historien om en människa, hustru och mor. Det här är den första delen i historien om Birgit Ridderstedts liv. Det hela tar sin början här i Ludvika i södra Dalarna. En kall novemberdag 1914. Ludvika var vid den här tiden ett municipalsamhälle. Ståendes på tröskeln till både stora och långtgående förändringar. Anledningen till detta är framförallt det stora elektrotekniska företag som sedan en tid tillbaka etablerats i samhället. ASEA. Det är nu den 26 november 1914 och Ragnhild Birgit Andersson föds på sjukstugan i Ludvika. Det är från den här dagen som de allra första noterna på vad som kommer att bli melodin om Birgits liv börjar nedtecknas på ännu blanka ark. När Birgit föds blir hon det fjärde barnet i familjen. Hennes far är urmakaren Knut Stefan Andersson och hennes mor, bryggardottern Ragnhild Fredrika Sandberg. Fadern Stefan kom ursprungligen från Enköping men hade flyttat till Ludvika 1902. Några år senare hade han träffat den bålängebördiga Ragnhild på tåget mellan Smedjebacken och Ludvika. Stefan hade försiktigt frågat om han kunde få sitta i Ragnhilds kupé. Något han också fick. Ömsesidigt tycke hade uppstått. Och giftermålet mellan de unga två hade ägt rum i november 1907. Två år senare, 1909, hade parets första barn fötts. I syskonskaran, som består av den äldste brodern Stig, systern Gudrun och den yngste brodern Bo, eller Gunn och Bosse som de kallas, och Birgit, är det god sammanhållning. Och dagarna fylls med mycket skratt och glada upptåg. Melodin om Birgits liv kommer vara fylld av mycket sång och musik, kantad av kärlek och lycka. Men melodin kommer också vara fylld med oundvikliga dalar, motgångar och tungsinta toner i moll. Birgits liv kommer i slutändan att sträckas över 7 årtionden. Och när hennes liv en dag sammanfattas
så har hon med stor intuition, brinnande engagemang och mycket humor sammanfört olika kulturer. Och hon har dessutom levt ett innehållsrikt liv som berört och kommer att beröra många generationer. När Birgit föds bor den lilla familjen Andersson Sandberg på vad som kallas Ludvika tomten. I en något trångbodd lägenhet i det här huset. 1916 flyttar de ett stenkast bort till den gamla länsmansgården Högberga i Marnes. Marnes var vid den här tiden ett eget litet municipalsamhälle skilt från Ludvika. Och gården hade stora obebodda ägor runt omkring. Men som tur är håller dobermann hunden Dolly vakt och uppsikt. Den gulfärgade oasen Högberga kommer att bli en innerligt älskad plats genom hela livet. Men de första åren i Birgits liv kommer att bli oroliga. Och i juli 1914 ljuder klangen från kyrkklockor över Ludvika. Den ödesmättade klockringningen från Ludvika Ulrika kyrka blev början på en mångårig, mörk och mycket dyster tid i mänsklighetens historia. Det första världskriget. En av de som lyckats fly krigets fasor är den då 11-åriga Toni Firl från Tyskland. Toni får bo hemma hos familjen Andersson och det dröjer inte länge innan hon blir en del av familjen. I en orolig värld får man göra så gott man kan för att tänka på annat. Och i familjen är det sång och musik som blir räddningen. Det sjungs mycket. Och skämt och ordvitsar ger dagligen upphov till både skratt och munterhet. På släktträffar och middagar var Stefans barnkör, som syskonskaran kallade sig, ett uppskattat och trivsamt inslag. Första världskriget tog slut i november 1918 och i efterkrigstiden så fredens efterlängtade optimism och framtidstro kunde flyktingflickan Toni flytta tillbaka till Tyskland. Men hon skulle komma tillbaka på besök ett flertal gånger, då som gift kvinna med efternamnet Mensdorf. Toni var familjen evigt tacksam för att de tog hand om henne under krigsåren. Hon kommer under hela sitt liv att hålla kontakt med familjemedlemmarna. Birgits far Stefan hade sitt urmakeri och klockaffär på Storgatan i Ludvika. Det var för övrigt på övervåningen av det huset som familjen först bodde fram till 1909. Men nu är det 1920. Och Ludvika har sedan ett år tillbaka fått sina efterlängtade stadsrättigheter. På sommaren 1920 anordnas Hantverkets dag i Ludvika för första gången. Det hela blir ett välbesökt arrangemang. Men i eftervärlden kommer det att bli betydelsefullt av en annan anledning. Det var nämligen under denna dag som Stefan Andersson la fram förslaget att bilda en hembygdsförening och anlägga ett bygdemuseum i staden. Förslaget mottogs med stor entusiasm och kort därefter bildades Ludvika hembygdsförening. Man började samla in gamla kulturintressanta byggnader av olika slag som placerades kring den äldsta gården i Marnes. Det var början till vad som kom att bli Ludvika gammelgård. Året är 1926, då modern Ragnhild en dag kommer med en något oväntad nyhet. Ragnhild, som snart skulle fylla 40 år, var gravid. Den 28 april 1927
föds det femte barnet i familjen. En flicka som får namnet Ingegärd. Jag heter Ingegärd Klum och jag är lilla syster till Birgit. Min syster Bibi, som jag kallade henne. Som jag antar fick lite som alla mina syskon fick en liten chock när mamma i 40-årsåldern talade om att hon skulle få ett barn till. Då var de stora, då var Birgit som var yngst, näst yngst, hon var 12 år. Och min äldsta bror var 18. Så det var nog lite chockartat. Men jag tror att Birgit var glad att få en lilla syster att pyssla om. Och lite nästan som en docka. Och under min barndom så vet jag att hon tog hand om mig och var barnvakt. Och hon åt säkert apelsinsoppa i lekstugan. Och hon hjälpte mig att göra små sjuksköterskemössor. För jag hade ju sjukhus också för alla mina dockor. Och så hon var väldigt hjälpsam och gullig mot mig. Så lärde hon mig simma. Och så lärde hon mig dansa. Vi hade en vevgrammofon och så hade vi en väldigt kul jazzskiva. Jag kommer tyvärr inte ihåg vad det var. Och så lärde hon dansa foxtrot. Och sen så småningom lärde hon mig att dansa vals. Så hon uppfostrade mig på olika sätt. Året är nu 1928 och den 14-åriga Birgit går på Vallalaskolan i Falun. Realexamen närmar sig med hastiga steg och snart ska vuxenlivet ta sin början. Birgit drömmer sig bort om dagarna. Hon drömmer om att bli skådespelerska eller operasångerska. En dröm som blir allt starkare när en av hennes vänner nyligen kommit in på Dramatens teaterskola. Birgit vill så gärna söka hon också. Men ska hon verkligen våga? Och vad skulle pappa säga? Förvisso var det ingen idé att ens fråga. Hon visste redan vad han skulle svara. Sommaren 1929 tar Birgit realexamen. Hon hade längtat efter den här dagen. En era var förbi och hon kände sig redo att ta de första stegen in i vuxenvärlden. Realexamen blir en glädjens dag, med mycket nyfikenhet och spänd förväntan om vart livet skulle ta henne. Hennes framtid låg nu som en öppen bok. Kommer hon att fylla dessa sidor med att förverkliga sin dröm om att bli skådespelerska? Kanske på en teater inför hundratals människor. Eller varför inte på film? Det har ju till och med kommit ljudfilm. Tänk att få se sig själv på vita duken. Och vad oerhört förvånade alla i Ludvika skulle bli. En dag insjuknar Birgit i vad som till en början är en vanlig förkylning, men som dessvärre kommer att bli allvarligare än så. Förkylningen övergår i reumatisk feber som i sin tur gör att hjärtat inflammeras och hjärtklaffarna får bestående skador. Birgit tillfrisknar inom några veckor, men bieffekterna kommer att följa henne under hela livet. Och det kommer tids nog och bli allt sämre. Hur eländigt ödets nyckfullhet är. En stunds oaktsamhet. Något som kommer att föra med sig så mycket sorg. Inte bara för henne själv, utan även för alla omkring henne. Överhuvudtaget så var det en väldigt bra stora syster som talade om för mig och höll lite ordning på mig. Utom en sak som jag tyckte var lite irriterad på, det var att hon alltid ville att jag skulle sjunga när hon tyckte om att sjunga.
Hon sjöng väldigt gärna, hon hade en väldigt bra röst. Och när hon ville sjunga två stämmer, ett, då skulle jag ju sjunga första stämman. Och jag var blyg och inte alls så glad att uppträda som hon. Så att det var lite svårt. Hon fick övertala mig länge innan jag var med på det där. Hon såg till mig, så även när jag växte upp lite grann, alltså, så sa hon till mig en gång när vi var på en, jag tror det var på Gammelgården. Så pratade jag med en kille, han, en som jag tyckte var väldigt trevlig, som satt i rullstol. Och efteråt så sa Birgit, Inger, du får inte göra så där. Vadå? Du får inte flörta på det där viset. Man ska inte flörta när man inte menar någonting med det. Jag måste säga, jag flörtar inte bara. Jag pratar ju bara. Ja, men du, inte med ögonen. Du pratar inte bara. Så där får du inte göra. Så hon var ju lite mammaaktig mot mig också. Så pratade vi om livets, ja, olika saker. Det är nog den utav mina syskon som jag har pratat mest med om sådana saker. Året är 1930. Och i Ludvika går livet sin gilla gång. Befolkningsmängden har nu växt till omkring 5000 personer. Och en av dessa är den då 16-åriga Birgit. Det är sommar och klangen från kyrkklockor ljuder åter över taken. Det är tid för konfirmation i Ludvika Ulrika kyrka. Det var här i kyrkan hon döptes. Och det kommer även att vara den kyrka där kärlekens eviga trolovning kommer att bindas om 10 år. Men det har Birgit ingen aning om just nu. Birgit kallar sig vid den här tiden för Birgit Stefan Andersson. Hennes vänner och familj kallar henne däremot mestadels för Bibi. Birgit arbetar både som sekreterare och som postbiträde. Och hon arbetar dessutom extra som kassör i sin faders urmakeri. Birgit älskade att klä upp sig, både till vardag och till fest. Den alltid så eleganta Birgit tycktes alltid vara på gott humör. Och få var de som inte såg henne leende eller skrattande. Och mer leende blev det när hon dessutom fått sina något ojämna tänder korrigerade. Detta må vara ett vanligt och karismatiskt släktdrag på moderns sida. Men det hade samtidigt varit något som hon länge hade drömt om att åtgärda. Familjen hade sedan en tid tillbaka en liten sommarstuga vid Sjöbo i Harnes, strax utanför Ludvika. Här på udden spenderades mycket av den lediga tiden, både med härliga bad i sjön Övre Hillens mörkblå vatten och med lata dagar på solvärmda klipphällar och middagsbjudningar och trevliga fikastunder. Platsen är och förblir högt älskad under hela Birgits liv. Året är nu 1937 och den 22-åriga Birgit kan inte sluta le. Hennes hjärta bultar snabbt och det känns som om hundratals fjärilar fladdrar med sina tunna vingar i hennes mage. Anledningen till detta är den unge man som fångats på ett första fotografi för en tid sedan. Det hela hade hänt när hon var till Ickeberget för att titta på fotboll. Där, av alla ställen, hade hon hittat den förlorade pusselbiten som passade in i just hennes liv. Där, i publiken, en ståtlig ung man med svallande svart hår och mörkbruna ögon. Karl-Erik Ridderstedt från Borlänge. Den då 22 år gamle Erik kom från en stor familj med 5 bröder. Alla bröderna var egentligen tänkta att bli präster. Och 3 av dem blev också det. Men Erik meddelade sin far om att prästyrket inte var något för honom.
och han slutade skolan redan när han var 14 år. Han började då arbeta som springpojke och snart lockade försäljningsyrket. Det dröjde inte länge innan han började att arbeta som självlärd köpman för grossistföretaget Margarinfabrikanternas försäljningsaktiebolag. Birgit och Erik fattade snabbt tycke för varandra. Och i förälskelsens värme hade en livslång vänskap just tagit sin början. Det hela var en ofantlig lycka av den sort som Birgit aldrig känt innan och knappt vågat drömma om. Men nu hade den slutligen kommit för att stanna. För alltid. Birgits far Stefan säger mycket riktigt nej till hennes önskan att söka till Dramatens elevskola. Och därmed går hennes dröm om att bli skådespelerska i 1000 bitar. Anledningen till detta var att skådespelare på den här tiden hade dåligt rykte. Och teateryrket var kontroversiellt. Birgit blir oerhört ledsen när realiteten slår henne om att hon aldrig kommer att bli någon skådespelerska. Var verkligen sekreterare eller postkassörska de yrken hon skulle få nöja sig med resten av livet? Det fanns dock en liten ljusning. Gammelgården, som hennes far hade varit med och grundat ett 10-tal år tidigare. Den hade blivit en mycket populär och välbesökt plats. Speciellt omtyckta var de revyer som spelades på scenen. I teaterensemblen hade Birgit åtminstone fått tillåtelse för sina föräldrar att vara med. Där kunde hon få utlopp och tillfredsställelse för sina skådespelartalanger. Med i teaterensemblen finns även den sedermera välkände Ludvika-profilen Charlie Norman. Birgit älskade att stå på scen. Hon hade så gärna velat att det hade varit mer, betydligt mer. Men samtidigt kunde hon glädja sig åt det lilla hon ändå fick. Och kanske skulle hon kunna väva in både skådespeleri och teater på något annat sätt, längre fram i livet. Birgit och Erik umgås mycket tillsammans. Och Birgit trivs gott i sin nyfunne själsfrändes närhet. Det unga paret hade omfamnats i kärlekens trygga och varma famn. Och det kändes långt in i själen att livets förlorade pusselbitar äntligen hade fallit på plats.
Sommaren 1938 förlovar sig Birgit och Erik med varandra. Inget hade någonsin känts mer äkta. Birgit och Erik firar sin förlovning med att åka på en oförglömlig resa tillsammans. Från Stockholm tar de båten över till Estland och den vackra hamnstaden Tallinn. I Tallinn får de tid att komma bort från vardagen, men desto närmare varandra. Här, längs de anrika gatorna, vandrade det förälskade paret omkring, uppslukade i varandras närvaro. Världen var dock återigen orolig, och snart börjar det andra stora världskrig som Birgit kommer att uppleva under sin livstid. Birgit och Erik hittar på mycket tillsammans och de åker ofta ut på trivsamma dagsturer såväl som på mer långväga sådana. De kan båda vara väldigt temperamentsfulla och ibland uppstår hetska diskussioner. Men deras kärlek och det band som binder dem samman är starkt och det vårdar dem ömt oavsett. De här meningsskiljaktigheterna varar sällan länge. Och i slutänden kommer de att få över 40 innehållsrika och kärleksfulla år tillsammans. På kvällen innan bröllopet sitter Birgit och tittar på den oerhört vackra brudkrona som hennes bror Bo har gjort. Imorgon stundar äntligen den efterlängtade dagen, hennes egna bröllopsdag. Den förgyllda brudkronans bländande glimmer, precis som den ljusa framtid hon nu går till mötes. Inom henne brinner kärlekens eld och kärlekens bröd ska för evigt mätta hennes hungriga hjärta. Ett livslångt äktenskaps allra första dag och början på ett långt liv tillsammans.
och säga att det är något fel på hennes hjärta, men idag känns det inte så. Idag är hjärtat starkt, helt och till bredden fyllt av kärlek och lycka. Det här är också den dag som hon tar sin makes efternamn. Hon heter hädanefter Birgit Ridderstedt. Vad detta egentligen var för ett välklingande efternamn skulle hon få helt klart för sig många årtionden senare. Det nygifta paret flyttar nu till det första gemensamma boendet. Och det är i det här hyreshuset, på Lisselgatan i Borlänge. Birgit blir efter bröllopet hemmafru, medan Erik fortsätter jobba som köpman för margarinfabrikernas försäljningsaktiebolag. Hemma i lägenheten tar Birgit omsorgsfullt hand om hemmet, samtidigt som hon sjunger och nynnar glatt. Tänk hur livet kan bli ändå. Ena dagen ungmö i Ludvika och andra lyckligt gift i Borlänge. Men å andra sidan hade hon ju hört så många gånger att livets vägar är outgrundliga. Dessvärre är även andra saker outgrundliga. Och i andra världskrigets eskalering blir Erik inkallad till militärtjänst. I det militära blir han signalist. Birgit besöker honom så ofta det bara går. I varandras närvaro kan det hemska kriget glömmas, om så bara för en kort stund. Fred blir det lyckligtvis några år senare, till alla stora glädje. En plats som under kriget har varit en viktig tillflyktsort var Hampetorp, strax utanför Örebro. Här, intill Hjälmaren, kunde de slappna av och bara vara sig själva en stund. Till sällskap har Birgit och Erik dessutom skaffat en liten hund vid namn Månsson. Det dröjer förvisso inte länge innan den lilla hunden biter sönder deras första äkta matta. Men trots det blir Månsson en trofast och hjärtligt älskad familjemedlem. Samtidigt drömmer Birgit om något mer. Ett barn. Den innerliga drömmen om ett barn tycks förbli endast det. En dröm. Birgit blir gravid två gånger, men det slutar i missfall båda gångerna. Hur grymt och orättvist livet kan vara. Och hur fruktansvärt ont det gör i hjärtat när det tycks brista i tusentals bitar. Det förr så gladlynta humöret, nu utbytt mot dysterheten och hopplöshetens gråmulna anletsdrag. Birgit försöker allt hon kan att hålla skenet uppe fastän livet kämpar emot. Och när Birgit blir gravid en tredje gång vågar hon nästan inte hoppas längre.
Paret bor sedan en tid tillbaka i Dalarnas residensstad, Falun, i en trivsam lägenhet i det här huset på Åsgatan. Till Birgits och Eriks stora lycka går graviditeten bra. Och den 6 december 1945 föds ett friskt barn på Falu lasarett. Birgit måste nästan nypa sig i armen för att inse att det verkligen är sant. Men det är det. Och den lilla nyfödda gossen får namnet Stefan. Lyckan finner inga gränser för de nyblivna föräldrarna. Kajo, som Karl Johan Stefan först kallas, föds bara några månader efter att andra världskriget äntligen tog slut. Den lilla gossen kommer att växa upp i en tid genomsyrad av ljus optimism och naiv framtidstro. Sakta återvänder livet till det normala igen efter många, långa, mörka år. Den alltid så eleganta och numera stolta modern, Birgit, strosar omkring på Faluns gator med Kajo i den nyinköpta fina barnvagnen. Erik är däremot någon helt annanstans. Erik arbetar nu som säljare för Hakonbolaget. Och det var för dessa som Erik tillsammans med arbetskollegan Åke Widell i september 1947 åker över till Amerika. Där har de fått i uppgift att studera den amerikanska livsmedelshanteringen. Framförallt är de intresserade av mejeri och frysta maträtter. I Amerika stannar de i flera veckor. Under den tiden besöker de flera anläggningar och fabriker på en rad olika platser. Från New York till Nebraska. Erik klarar sig bra trots att han inte kan ett enda ord engelska. Under vistelsen skickar han dessutom hem en hälsning till fru och barn. Hello, how are you? Det är ungefär så mycket engelska jag behöver kunna här ute. Jag måste säga det, Bibi. Jag är mycket gladare än jag varit under hela veckan
För nu har äntligen ditt brev kommit. Jag har väntat på det varje dag. Och jag kan inte förstå varför jag dröjt så länge. Jag har gått och inbillat mig att det har hänt någonting där hemma. Men nu förstår jag att allting är bra igen. Och att Kayo och du är i prima form. Åke och jag har en jäktig tid här ute. Vi ränner omkring i stan och utanför stan och tittar på packerier och slakterier och allt möjligt över Svanssons många tusen industrier. Svansson är en mycket trevlig man. Han har en stor fin bil, en Buick, som vi får låna och köra här i stan. Och det förstår vi slingrar sig trafiken som värsta amerikaner med vänster armen utsträckt och att kurvorna är hög fart. Jag slutar nu med att hälsa dig och Kayo så hjärtligt. Och jag längtar hem till er båda två. Och det ska bli det bästa på hela resan så blir att jag får komma hem igen till Holmgatan 2. Adjö med dig, Bibi Lilla, och hälsa Kayo från pappa. Hej. Amerikaresan är och förblir vändpunkten på många sätt. Efter hemkomsten kan nämligen inte Erik släppa sina intryck från det storslagna landet i väst. Han blev förälskad i landet och finner amerikanerna förbluffande älskvärda. Han säger själv att han har blivit bit by the America bug. Och sakta börjar en tanke att gro om att en dag flytta dit med familjen. Familjen trides i Hampetorp och i trakterna kring Örebro. Och det är också just i Örebro som familjen nu flyttar. De bor sedan i februari 1948 i en lägenhet i det här huset på Västeråsgatan. Om dagarna umgås Birgit ofta med sin moster Rosa som länge bott i staden. De pratar ofta om framtiden och om allt som komma ska. För snart kommer livet nämligen förändras ytterligare en gång. Birgit är gravid. Även den här gången går graviditeten bra och den 13 augusti 1948 föder Birgit sitt andra barn. Det är en liten gosse som till en början endast kallas Erik. Vid dopet en tid senare får han namnet Lars-Erik Jakob. Själv tycker han att ordet lillebror låter som bimbo, vilket leder till att han kallas bimbo under den tidiga barndomen. Jag var ju hos henne och hälsade på henne i Örebro och vi var på stor saluhall. Och rätt det var så tappade hon kjolen och det gick så snabbt, det bara rasade ner och hon snabbt och rakt upp in och så skrattade vi. Jag tyckte det var väldigt roligt, men det var lite pinsamt. Birgit känner tidvis av sitt hjärtfel. Hon blir andfådd, orkeslös och får flimmer. Hon vet att hon en dag måste operera hjärtat. En tanke som skrämmer men som samtidigt inger hopp. Måtte allt den dagen bli bra. Birgit försöker allt hon kan att hålla skenet uppe. Fastän oron inte vill lämna hennes sida. I hemmet övar Erik engelska med hjälp av en språkkurs på radio. Han och Åke Widell pratar ofta om att de ska bli kompanjoner i Amerika. Ett stort steg att ta, speciellt nu när barnen är så pass små. Men det känns samtidigt som det naturliga steget i livets fortsatta tonsättning. Att få Birgit med på noterna kräver dock sin tid. Men med tiden växer en längtan om en nystart fram även hos henne. Visst kommer hon att sakna sitt kära Sverige och sin älskade hembygd. De stora öppna fälten på Tunaslätten. Ludvika bygdens blånande berg. De typiska svenska högtiderna. Och Sveriges kultur, hantverk och speciella traditioner. Och hon kommer att sakna sin underbara släkt.
Men Eriks America Bug hade onekligen börjat smitta av sig. Och hon började bli allt mer säker på att även hon kommer att bli förälskad i landet. Framtiden tycktes ljus och spännande. Och barnen kommer att älska det nya landet, det var både Birgit och Erik säkra på. Mitt i all framtidstro blir dessutom Birgit återigen gravid. Graviditeten är långt gången och de två bröderna såg fram emot att få en lilla syster. Men så blir det inte. Birgit får inte föda barnet på grund av sitt hjärtfel. Och hon måste därför med stor sorg avbryta graviditeten. Familjen flyttar ytterligare en gång inom Örebro. Den här gången till detta ståtliga hus vid Oscarsparken. Det här kommer att bli den sista adressen de bor på här. För nu har de slutligen bestämt sig. Familjen kommer att flytta från Sverige till Amerika. Det är nu 1950. Och Birgit är 35 år gammal. Under det gångna året har det planerats för fullt och nu närmar sig avfärdsdagen med raska steg. Hon, Erik och barnen åker på höstkanten runt till släkt och vänner för att äta avskedsmiddagar och låta sig förevigas på fotografier tillsammans. Fotografierna kommer att bli ett kärt minne att titta på. Den dag ett stort hav och hundratals mil skiljer dem åt. Syskonskaran med nära sammanhållning nu splittrade, åtminstone kroppsligt. De nedstämda ansiktsuttrycken på de förevigade fotografierna visar släkt, vänner och nära familjs blandade känslor inför den stundande flytten. En dyster stämning i moll och ett sorts avslut och farväl.
Och så var dagen för avresan kommen. Det är den 31 oktober 1950. Tidig höstmorgon på Ludvika station. Birgits föräldrar Stefan och Ragnhild samt brodern Stig följer med på tågresan till Göteborg för att vinka av familjen vid hamnen. En sista bild på svensk mark med passagerarfartyget Kristina Tordén tronande bakom. Fartyget som kommer att ta dem till Portland, Maine och till deras nya liv. För när allt kommer omkring så var det här långt ifrån något avslut, utan bara början. När Birgit Ridderstedts liv slutligen kommer att sammanfattas om 3 årtionden. Så är hennes kulturgärning enastående. Nu, under en fruktansvärt stormig resa över Atlanten, lugnar hennes sång barnen. Sång som snart kommer att höras av tiotusentals amerikaner. Smaka på.